Hej. Karta. Karta är ett ställe där du kommer att stöta på skalor, om inte du redan har gjort det. Det är oundvikligt för alla, ska jag säga. Jag tänkte visa en uppgift där vi mäter ett avstånd och räknar ut hur långt är det alltså i verkligheten, det här avståndet. Tänkte att vi skulle ta reda på att hur långt är det fågelvägen från Pargas till Vasa? Fågelvägen betyder alltså det rakaste avståndet. Vi mäter inte längs med vägarna, utan du ska egentligen fantisera att du är en fågel som flyger från ett ställe till en annan. Det är alltså fågelvägen. Då mäter vi från mitten av pricken var staden är, alltså stadens centrum. Och så får jag att från Vasa till Pargas så är det 10 cm. Förutom avståndet så behöver jag veta att i vilken skala är just den här kartan gjord. Och det står alltid någonstans, det måste stå någonstans på kartan. Jag ska säga att här i den här kartboken så hittar vi det här. Den här skalan är 1 till 3 200 000. Alltså ett mått på kartan motsvarar 3 200 000 mått i verkligheten. Skriver upp det vi vet. Avstånd. Det är 10 cm på kartan. Och skalan är 1 till 3 200 000. Det vill säga ett mått på kartan är 3 200 000 gånger större i verkligheten. Så 10 cm multiplicerade med 3,2 miljoner så får du reda på att hur långt är det i verkligheten. Alltså 10 cm gånger 3 200 000 som då blir 32 miljoner centimeter. Nu gäller det alltid att fundera efter att det här är ett vettigt svar, och det är det ju inte. Att ge ett svar som 32 miljoner centimeter är inte vettigt, utan vettigare det att ge det i kilometer. Flyttar decimaltecknet 2 steg så får du till meter, och sen ännu 3 steg så har du det i kilometer. Så totalt alltså för att få från centimeter till kilometer så är det 3 steg. Alltså det blir 320 kilometer. Jätteviktigt att du funderar före du svarar att är det rimligt det här avståndet? Låter 320 kilometer mellan Pargas och Vasa rimligt? Ja, det gör det. Svaret är 320 kilometer. Lycka till med kartuppgifterna.